Så ser det ut och då sätter vi igång spelet här i Fyrishov. Det handlar om Uppsala, Södertälje, Svenska Basketligan. Palmblad. Ja då. Axel Nordström som har ju nära 40% på trepoängsskyttet. Men vilket svar här av Scotty Adams. Blir av med bollen. Och slarvigt i Södertäljelägret. Det här kommer Nordström. Och ja, ska vi säga att han dunkar i bollen där. Kanske lite väl övermodigt. Och då är Palmblad igång också. Eric Adams. Försöker nästan shotta i den där. Och så lyckas Södertälje ta tillbaka bollen. Bitsy får god tid på sig. Och då brukar de sitta. Och Austin Barnes. Ja, nu börjar han hitta rätt också. Och Nordström. De där poängen närmast. Canifax. Ja, han är skicklig i de där lägena, Canifax. Kings coach som är väldigt aktiv. Vid sidan. Lindström. Adams och Palmblad. Ja då. Nu bara matar han i. Bara effektivt. Barnes. Ja. Austin Barnes. Nordström. Mot Oscar Holm och Austin Barnes. De dubblar här på Nordström. Som istället då hittar Jovanovic som hittar korgen. Palmblad går upp igen. Ja då, han sätter den där trean också. Mörkret eller vad ska kalla det för Uppsala ju. Som alltså har förlorat så många matcher i upptakten av den här säsongen. Karametovic, 20-åringen. Som är uppflyttad från Telge Knights. Här kommer Barnes och dunkar. Och nu är det lite avslaget får vi säga från Uppsala sida. Ja, den går inte i det där skottet. Och vi har slut på den här matchen. Och 70-88 slutade hela.